Tony, vart ligger det där stället som snackar om ikväll? Ja. Aveny. Ja, han har investerat. Tony, visar ni tatueringar? Grabben är Chelsea-fan här. Det är Frank Lampard över armen eller svinkör. Upp igen där. Bra. Bara fyra bara. På nästa position när han ska röra på sig. Strålar ner det, går inte längre upp mot hans huvud. Etablera det mera bas upp mot hans huvud med ditt bröst. Jag släpper huvudet och gör en crossfit ditt högerben, tryck mellan hans ben så skär igenom ditt eget knä. Tryck med ditt högerknä. Igen. Bra vikt på hans huvud. Centrera dig själv lite grann. Tryck in ditt högerben så du kommer ut. Så du kan komma upp till magen. Kom igen. Attackera armen där, Patrik. Ring armbar. Han har det väldigt hårt i din arm. Ring armbar. Gå runt. Ta benet, Patrik. Titta in i honom istället, Patrik. Kolla in i honom. Där, ja. Jättebra. Där! Nu jobbar hela tiden. Centrera dig själv. Se till att han ligger på plats på rygg. Han har upp en gard. Håll in armarna. Halva matchen har gått. Kom igen. Jobba. Akta armbar. Jobba. Passera. Lämna inte kvar någon arm nu. Kom igen. Passera. Igen. Grej lite där emellan arm. Kom igen. Bryt garden till grej lite där så han inte kommer till armarna. Igen! Kom igen! En om 30 kvar. Passera nu. Akta sig upp in till Mora. Jobba distans.
Kasta nu. Jobba kast. Lyfta dig fram. Lyfta dig fram. Låt inte dra dig bakåt nu. Lägg tryck på honom i ditt axel. Vänsterbenen emellan hans och dina ben. Skär igenom ditt högerknä. Vänsterbenet emellan dit och hans ben. Kom igen Patrik. Vänsterbenet emellan hans och ditt ben. Tryck med ditt vänsterben så skär du igenom ditt högerben. Kom igen. 20 sekunder kvar. 20 sekunder kvar. 15 sekunder kvar. Jobba. Slag i marken. Där blir man diskvalificerad. Så vinnare får diskvalifikation. Isak.